Nilsson, va? Det bra ut. Hävlar pajat. Vad fan har du gjort då, va? I kväll var den före detta Djurgårdsspelaren Hedström tillbaka i Globen. Och där var det liv i luckan förstås. Timrås Jonathan Hedström är inte bara en skicklig hockeyspelare som gör motståndarna irriterade genom sitt sätt att spela, fysiskt och ofta över gränsen. Han är samtidigt den som inte sällan hamnar i blåsväder för sina mindre genomtänkta uttalanden. Som senast i lördags i segermatchen mot Djurgården. Det är lite strinsätt har det varit sen att kameran på, det visste jag inte riktigt. Är det någonting du ångrar här idag? Ja, ångrar, men det varit lite fel när kameran var på sig där. Så att, men det är gjort. Dessutom gav han ytterligare tändvätska åt den här kvartsfinalserien. Jag vet vad det är för syfte man... Man skrev ju tjafsa lite jag om Marcus Nilsson, men mer var det inte. Är det honom du retade på mest i Djurgården? Nej, absolut inte. Det finns många där. Och det var tätt och grinigt redan från början i matchen. Timrå har vunnit alla tre matcherna mot Djurgården i Globen under den här säsongen. Förlusten i förra veckan var på Hovet. Annars var det Djurgården som skapade de få chanser som var i första perioden. Kristoffer Ottosson till Jimmy Ölvestad. Mika Kiprusoff i Timrås mål ikväll. Och som sagt, det var få chanser men mycket vilja hos båda lagen. Men det var 0-0 efter första perioden. Jonathan Hedström, har han varit på dig någonting i första perioden? Nej, men vi är kompisar. Det är sånt som händer. Det är heta känslor. Alla vill vinna, så det är lugnt. Är ni kompisar? Det låter inte så på honom. Nej, men det är man inte när man spelar. Men utanför isen så är det så. Det förstår för honom. Han skrek utanför isen. I samma match i alla fall. Det är väldigt tätt där ute. Ja, det är tätt. Ja, vi får vara nöjda med hur vi spelar. Vi ligger på hela tiden. Så att, ja, bara fortsätta. Men en stark defensiv gjorde att Djurgårdens spel kom av sig. Och Timrås första riktiga målchans kom efter 4 minuter. Lars Jonsson och på returen är Jonathan Hedström framme. Hans andra mål i slutspelet, 1-0 till Timrå. Målet fick Timråspelarna att våga och spela mer offensivt. Christian Söderström. José Theodor i Djurgårdens mål klarar den gången. Mika Kiprusoff har fått en del kritik hittills, men han spelade mycket säkert ikväll. Djurgården i spel 5-4 och Marcus Nilsson trasslar till det. Ett misstag som Jonathan Hedström utnyttjar. 2-0 till Timrå. En knapp minut senare och Djurgården fortfarande i numerärt överläge. Staffan Kronvall reducerar Timrås ledning 22 sekunder före slutet. Tycker jag kör på bra då. Det är 2-1 inför sist och det känns bra. Du fick en gratis chans där när du gjorde andra målet. Ja, ibland har man tur då. Det var lite studsa mellan benen, så det var skönt. Djurgården fick ny energi av reduceringsmålet. Och den stora möjligheten kom när Timrå fick två spelare utvisade i mitten av perioden. Dan Boyle blir crosscheckad, vilket borde varit ytterligare en utvisad Timrå-spelare. Men Timrå klarar det numerära underläget. Istället kunde Robert Karlsson göra viktiga 3-1. Slutet av matchen blev stökig. Jimmy Ölvestad kör över Sanne Lindström. Och Marcus Nilsson fick matchstraff. Precis som Thomas Kollar lite senare.
Timrå vann till slut med 3-1 och det är kvitterat 3-3 i matcher. Tre till Timrå, jämnt vad gäller skott. Djurgården överlägset segrare i utvisningsminuten, mycket boende på slutet. Över 10 000 hade åkat massa sig till Globen denna kväll. Starkt gjort. Och det är kvartsfinal och det är slutspel och det är häftigt. Och varför lyckades Timrå den här gången? De har visat två senaste matcherna, men han kommer tillbaka till det Timrå alltid har varit bra på. Med mer fart genom mittzon, lagt ner puckar på djupet, fått fast puckarna. Och framförallt så tar man vara på de chanser som man får nu också. Det är väl det som jag tycker är den stora skillnaden. Hur ser du på Djurgårdens agerande i slutet av matchen? Ja, saker händer i ishockey och de är heta de här killarna och ibland så går det över styr. Ja. Hur ser det ut inför för nästa match med det här agerandet i slutet av matchen tycker du? Ja, det är ju inte så mycket att göra. Jag tror inte att det blir någon påföljder i det här utan det är en ny fight uppe och jag har tippat 4-3 till Timrå i den här serien. Jag har sagt att de ska avgöra då på hemmaplan så att det kommer bli en lika mycket kamp där uppe som det har varit i de här tidigare matcherna. Blir det säkert och vi lyssnar in oss på matchens huvudfigur Jonathan Hedström finns med oss ifrån Globen. Jonathan, hallå. Hallå. Hur är det att snusa med det munsåret? Det går bra det. Härligt. Hur är det att slå Djurgården i Globen? Nej, det är ganska skönt just nu. Jag tycker vi spelar bra idag så det var skön vinst. Vad var det som var bra? Nej, framförallt som Johan sa att vi har börjat hitta tillbaka till vårt spel med lite fart. Och lite mer glädje överhuvudtaget i spelet så det känns bra. Hur gör man när man hittar den här farten? Ja du. Det är väl att få ner puckarna och gå på lite på kropp men få press på deras backar. Jag tycker vi har varit lite mjäka till nu. Hur skulle du vilja beskriva stämningen mellan de här två lagen, Jonathan? Ja, det ser du. Den är ganska trevlig. Hur menar du då? det är ge och ta som det ska. Ibland spår du ur lite, men jag tyckte det är roligt ändå. Hur ser du fram emot den sista matchen? Det ska bli riktigt roligt att få spela på hemmaplan. Det blir tufft men ska försöka vinna. Tack för ikväll Jonathan. Tackar.